Yeah. Antagonisten, slutet av 2007. Yeah. Saker är fortfarande lika illa som det var i slutet av 2006. Yeah. Så jag tar tillfället i akt och bara rensar huvudet, rensar tankarna. 32 bars, rakt av. Känsla på beat, det är så här jag känner. Shit. Jag har en del på hjärtat som jag kastar iväg. Vi jobbar för en stabil grund och ändå halkar vi där. Ja, vi är falska, vi svär, men säg vi skapar och lär. Och ändå hatar vi tvärt istället för att laga vår värld. Skapa något för kommande generationer. Lägga hatet på hyllan för att undvika segregationer. Vi slänger patroner och folk de hänger på tronen. För egoismen är det som lyser mest och släcker vår godhet. Hur ska man hålla humöret där det ska vara? För när den stora frågan i livet aldrig blir besvarad. När man gång på gång på gång har löften i valtider. Och gång på gång på gång så möter vi gravbilder. Konstigt att man blir deppig, det här är rakt och skit. En dag av hat blir min som en dag av hat blir krig. Jag sa en bra dag av hat och krig som har slag på beat. Så jag är förbannad och skriver varenda rad med stil. Har musik som uttryck för vad jag känner. Vem kan jag lita på och på vilka ställen har jag vänner? Var är mina allierade och var är fiender? Bara texterna är bra så kvittar det vad jag skriver dem. Så när jag sitter ner här och får lite tid att tänka, blickar över vårt nästa drag och ser att liv blir släkta, så ser jag sanningen om att all skit kan hända. Och att vi troligtvis har nya krig och vänta. Men vi får skylla oss själva, det är självberättigat. Egoist är en av våra självbenämningar. Det är människorna själv som sänker jorden. Olika individer gör allt för att sänka jorden. Funderar mycket kring livet och när man möter döden. Finns det liv efter detta eller så är det slut. Ut och över, ni ska veta hur jag är och att jag mår bra. När jag ger ett 32 bar så bara var tvungen att få av mig. Yeah. Har jag rensat huvudet? Let's go.